¿Quién me la to me.
21st century, did it tell a boy? Don't know how to read, but I got a lot of toys. That is the native impact. The lecture of my mom is on that hill. So ineffectual. The type of mystery. Try to tell you about those before. But now, I really don't know. And then it's telling how bad you had to suffer. This time I'm 21st century digital boy. Don't know how to read, but I got a lot of toys. That is a lazy middle class intellectual. My mom is so bad, so ineffectual. It's like a mystery, yeah. Svensk galman, mycket punkigare och rockigare än vad ni någonsin trodde. Okej. Vi saltar, vilket tempo grabbar. Så vi säger så. Nu kör vi en låt som vi själva tycker är skitbra i alla fall. Sen får ni ju bedöma om vi ger den sitt rätta. One of the best friends! You know we're good friends, and that's the way it should be. That is so fun. Did you really have to show up? For you it's the game, it's always the same. I had to make sure I'm not ignored. I wanted to know that I could break your bones to fight. I know you like it, I want you to be the one you do. My friend, there is no fun. If you really have to show up, the talent is strong, you're pushing too far, that's the way it should be. Blow, blow, blow to me. Feels like we're different beasts. Know it's the sun. I know it's a fact, I know it's a score, but that's no more. I want you to know that I can break your bones to fly. I know you like it, I want you to see how much you mean to me. It's you and me, you right, friend. Sit
de Piranci, de Forropá. Bleach.
And so I want you to be as a friend, as a friend, as I know memoria, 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 memoria. And I swear that I don't have a gun. No, I don't have a gun. No, I don't have a gun. Man har inga pistoler i skal. Han har bara bra saker i skalet. Saker som hjälper andra. Och nu så ska vi behandla alla USAs ungdomsgängsproblem genom att sjunga ytterligare en låt med arabiska influenser. Och därför måste jag ju ha en ny mössa. Okej! Ni måste lyssna på trummisen. Det är som de gamla sagoböckerna. Det är som de gamla sagoböckerna man hade på band när man var liten. Så. När ni hör det här ljudet, då är det dags att applådera och skratta, för då har han sagt någonting roligt. Ja, just det! Fast i själva verket i böckerna var det ju, då är det dags att vända blå. Ja, skitsa. Nu kör vi! 1, 2, 3, vi! Oj! You gotta keep them separated! No! Get out of the classroom! Get away!
right between the greatest of ease. Gangs take care of capital town. Det är ju helt otroligt.
back. Workers are going home. The workers are going home.
Ja, men då räcker det. Han måste ha lite coolare byxor på mig. Denna tröjan exklusiv går för det här 1456. Okej. Har vi några crazy cows i publiken? Då kanske vi kan ha ett lag protestor också. Okej. Nu ska vi... Nu tar vi tryckarlåten här då. Vår lugnaste tryckare, lilla tryckarlåt. Så de som röker, ta fram tändsticksaskar. Var beredda på att bränna er på tummen, för det här är... Okej. Så här kände jag mig sist när jag missade veckans disk. Och jag höll på att sova på soffan i 2 veckor. I don't belong here, so I
Det har blivit dags för vår sista låt. Men vi kan inte sluta så deppigt och så låga som vi är nu. Så därför tänker jag skrika halsen av mig i den här låten fullständigt. Vi kör en låt som gjordes av ett band av en person som inte hade blivit gjord om det inte vore för att Kurt Cobain sköt ansiktet av som en hagelgevär. Det är den sista låten. Foo Fighters! De är asbra!
Yeah.
of the world. They watch them living out, spend lots of business. Would I say hungry, lover, homicide, love is on suicide, and all the young to bring the big side, and I. The one is touching at my door. My morning papers have the store. Can you an interest story? And the obituary. Oh yes, cockroach snap, rattling trap. How many jealous have you fit up on a mansion? I wanna know why heavyweight crack. Comes on truth, say the picture. In my heart around the corner, there's a wonder better shoulder center. Spirits giving half a black and that won't back. The women in his family eating crack is like a skinny and a bunch of wine. That's the right and full of living. What is happening at my door? I'm on the papers of the store. The human interest story and the obituary. Oh yeah, cockroach nap, rattles back. I want, ready on a hat. I want to know, heavyweight crack. Sometimes truth is ready to fiction. Life is the funniest book I ever read. There isn't a hook, just a lot of deep shots and pictures of sharks and characters I never do and never dream of. Against the machine. The final tap låt. Nu kör vi. Nu kör vi inte fler. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya.
How you do what they told ya? How you do what they told ya? On the phone, now you're under control. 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 Don't deny, justify, wear the badge and it's all the right. Justify, don't deny, wear the badge and it's all the right. Don't deny, justify, wear the badge and it's all the right. Justify, don't deny, wear the badge and it's all the right. Fuck you, I won't do what you tell me. You motherfucker! Yeah, yeah, yeah! Och bara förbannad och arg när ni är så glada här och jobbar. Jag är för dig! Kill in the name of... Fuck you, I won't do what you tell me. I won't do what you tell me. Nej, det funkar inte. Okej, tack för oss. Vi kan inte mer så här. Ni får boka oss igen om ett par månader så vi inre på inre. Det gör vi! Hoppas ni går! Han lovade att tacka även chauffören som har jobbat väldigt hårt idag. Tack så mycket. Ja, hej Kalle. Säg något om konserten. Ja, men jag hoppas att okay. Jag är jävligt duktig på men det var väldigt bra. Robins flickvän, vad tycker hon? Men sjunger inte. Jag slutar inte nu. Vad gör du? Spelar du? Det är mycket möjligt. Ja, det kan det vara i så fall. För om någonting så gick fel. Så. Men det var ändå lätt att prova nu. Ja. Det var första låten. Ja. Ja, då var jag bara i på töcken. Ja, jag glömde texten till Skåmanlåten. Du glömde, jag har aldrig kunnat den. Det skulle jag läsa innan till, men jag hade solglasögon och så en del skit. Jag skulle få plats med de låtar som jag hade problem med. Skulle jag få plats med på ett A4 tänkte jag. Jag skrev ut dem i typ storlek 6 i Word. Försöker du läsa det? Ja, det gick jättebra. Jag vet vad det är dagsskrivet. Solglasögon. Men lyset var det.